Över 4 miljoner vaccinerade i Sverige. Samtidigt ökar fallen av den indiska mutationen i flera regioner. Och läkare varnar för farlig TikTok-trend där unga äter träningspulver. Och YouTubern Therese Lindgren aktuell med ny dramaserie om psykisk ohälsa. Det och mycket mer i kvällens Bara Nyheter. Härligt att ni är med oss. Vi tar och börjar i Turkiet. För en stor mängd slem, så kallat havssnor, har samlat längs stora delar av landets kust utanför Istanbul. Och detta på grund av en överproduktion av fytoplankton som uppstår under förhöjda temperaturer och föroreningar. Detta har lett till massdöd bland vissa skaldjursarter och en oroad befolkning. Fiskare säger till Al-Jazeera att deras arbete har fått pausas de senaste 6 månaderna. Fenomenet har varit ett återkommande problem, men den senaste uppblåsningen är det största hittills. Turkiets regering lovar nu att man ska rädda havet från katastrofen och att man ska minska föroreningarna. Sverige nu, när vaccineringen går framåt. Över 4 miljoner svenskar har nu fått en första dos. Och de flesta regioner ser också en fortsatt minskad smittspridning, men med vissa undantag. Det sa statsepidemiolog Anders Tegnell på presskonferensen idag och förklarade att undantagen i stor utsträckning verkar vara kopplade till varianter och att den indiska varianten Delta är den som är mest oroande. Det är samma variant vars spridning också ökar i Storbritannien just nu, som kan komma att stoppa landets planer på att häva restriktionerna den 21 juni. Hittills så har runt 70 fall av Delta bekräftats i Sverige, och det är framförallt i Värmland och Blekinge som har drabbats. I Sölvesborg så har smittan kopplats till förskola, grundskola, högskola, ett fotbollslag och en matvarubutik. Vidare till att läkare varnar för en ny TikTok-trend som kan få allvarliga konsekvenser. Den kallas för torrskopning och går ut på att äta pre-workout-pulver som alltså ska tas innan träning. Men i utmaningen så hoppar man över att blanda ut det med vatten. Detta leder till att man får i sig en stor dos koffein på en gång, vilket ökar blodtrycket markant. Det varnar läkaren Harash Manyam i en intervju med CNN. En 20-årig influencer som antog utmaningen hamnade på sjukhus. All right, guys, so I had a heart attack, as most of you guys know, from taking this Redcon 1 Total War. Hon berättar också att händelsen var traumatisk. Hon mår idag bra, men uppmanar också folk att hålla sig borta ifrån såna här utmaningar. Hörrni, flera länder har öppnat upp för turism, men WHO uppmanar ändå folk att antingen ställa in eller skjuta upp utlandssemestern i sommar, rapporterar Svenska Dagbladet. Och det är en sommarkampanj som släpptes idag, där man samtidigt varnar för de olika virusvarianterna. De säger att resandet inte är riskfritt, vilket vi lärde oss ifrån förra sommaren, och att besluten vi tar nu påverkar om denna pandemi kan stoppas. Samtidigt så ökar antalet resenärer på Arlanda. I maj så var det drygt 350% fler än samma period förra året, rapporterar SVT Nyheter. Svenska utrikesdepartementet ändrar inte heller rekommendationerna efter WHO:s vädjan, säger de till Aftonbladet. Deras budskap är istället att man noga överväger sin resa. YouTube-profilen Therese Lindgren har skrivit en dramaserie om psykisk ohälsa. Serien heter Dumpad, och Therese förklarar att den handlar om kampen mot psykisk ohälsa som ung vuxen och att uppnå sina drömmar i en värld som domineras av sociala medier. Serien kommer att ha premiär på Discovery Plus senare i år, och i rolllistan så finns bland andra Nora Rios, som vi känner igen från tv-serien Kalifat, och artisten Daniela Ratana. Avslutningsvis, sommaren är här, och med det också Sommar i P1 som drar igång på midsommardagen i vanlig ordning. Och idag så presenterade Sveriges Radio årets totalt 58 sommarvärdar. Några att se fram emot har ni här. Mitt namn är Keijo, och jag ska prata om min flytt från Ryssland till Sverige och min mamma, men också lite om dvärgkaniner. I mitt program kommer jag dyka ner i vikten av upptäckarande. Att ha min ena resa mot att lära känna mig själv fanns bland kärnorna. Jag vill fokusera på den här lilla killen, lilla jag, som verkligen har inspirerat den jag är idag och gjort mig till den jag är idag. Och med det så ligger väl sommarkänslorna på max, tycker ni inte det? Och imorgon, hörni, då är det fredag, då är det positiva nyheter här i Bara Nyheter. Kolla då också.